SM-finalen är på väg att avgöras. Brynäs leder med 3-2 i matchen mot HV71. Vilka tar hem det här och varför? Mamma min är från Småland, så jag måste nog säga HV71, så att det blir väl tajt. Men de måste väl nästa match i Gävle, eller? Ja, så att då måste de dit och vinna en och sen sjunde på hemmaplan, men ja, jag tror på smålänningarna. Jag har inte sett så mycket av det, men jag kollar lite highlights på nätet och det ser ut som det kan gå vilket håll som helst egentligen, men det blir en viktig match på torsdag. Det blir tufft. Jag har inte hunnit sett så mycket, men Brynäs har hemmaplan och ja, det var inte så länge sedan de vann senaste SM-guldet, så att, jag tror Brynäs har en fördel där, men samtidigt så kanske det blir lite övertaggat, så att, det blir intressant att se såklart, men om man ska sätta någonting så tror jag på Brynäs. Oh, ingen aning faktiskt. Jag har inte så jäkla bra koll, men syrran spelar i HV, så jag hoppas HV vinner. Oj, jag har faktiskt inte sett en enda sekund, ska man ska vara ärlig. Nej, jag gillar alltid att tippa på underdogs nu. Just nu så är det väl HV, även om de kanske var favoriter innan finalen. Så jag tror de lyckas lista ut där, det tror jag. Självklart vinner HV71. De vänder och vinner i 4-3. Jag tror det blir jäkligt jämnt, men jag tror de tar det över tid. Och sen vinner de hyfsat klart med en 3-0 i Game 7. Nej, men jag tror Brynäs vinner. Det känns ju som att de är väldigt starka hemma också. Så nej, det är det jag hoppas på. Och liksom, speciellt för Elias Lindholm också. Han är jättetaggad på att Brynäs kan vinna nu. Så jag tror de knyter ihop säcken på torsdag hemma. Jag måste säga Brynäs. De såg, hade väl en tuff första period igår, men sen tycker jag att de spelar väldigt stabilt och det är svårt att komma in på kassan och svårt att göra mål på Brynäs. Så ja, hoppas verkligen att de kan komma hem nu på torsdag och göra det hemma. Det skulle vara kanon för staden och kanon för laget som haft en kanonsäsong hittills också. Ja, jag tycker det är svårt. De har sett starka ut båda lagen, men Brynäs har match på nu, så jag säger Brynäs. Ja. Är det lite att du kommer från Växjö också som gör att det säger att du vill att Brynäs vinner? Nej, det kan jag inte säga. Det är ingen utav dem är något favoritlag så det, men det, jag tycker båda har sett starka ut, men jag tror Brynäs drar längsta strått.